Hallå allihopa och välkomna till Lite Fålflöt. Idag är Macmillan med. Hallå? Hallå? Du. Jag ska ta dig. Nej, men inte kasta, nej, inte kasta ner, hörru. Jag hade fan problem att ta mig upp från här sen senaste års inte. ja, som ni ser så vi är kvar på förra stället. Och jag tog mig upp hit i alla fall. Så nu ska vi försöka klara av den här banan. Du puttar ju på tåget. Det skulle vi inte göra. Nej, jag ska tillbaka. Ska du tillbaka? Du får dra tillbaka. Okej. Hela vägen eller? Ja, det blir lättast så vet du. Ja. Och idag så kör jag faktiskt med tempo och mus. Jag tyckte det var lättare med det. Jo. Det var faktiskt det. Nu har vi ett hus här framme. Är det ett gult stort blått hus? Vad var det? Gult blått stort hus? Okay. Jag vet inte. Många adjektiv. Jag tror vi ska dit. Jag tror det är det som är The Mansion. Det ser lite litet ut för att vara en herrgård. Jo, men jag tror... Nej! Då! Min mage! Gjorde du min illa magen? Nej, så måste jag börja om härifrån. Skämtar med mig. Jag kommer först. Tror du det eller? Ja, jag tror det. Jag tror fan det. Kom igen nu. Kom igen nu, Britt-Marie. Hopp! Vänta, och den där åkte den ner när jag hoppade förbi. Jag tror faktiskt det. Oj. Undrar om man ska köra en speedrun på det här. Tror att det går. Det finns det nog folk som har gjort. Ja, faktiskt. Oh, jävla tur. Jag har glömt det. Men kom... Oh, jag kommer... Eller? Kommer jag upp? Oh, yes, jag klarar det. Där ja. Vad har du kört från dig nu då? Vadå? Du är där uppe. Jag tog andra vägen. Jaha, vi kommer från olika håll. Den där åker ju ner. Eller va? Jag hoppar ju upp på andra kant. Hur ska jag komma förbi här? Eller menar jag att jag ska vara på den här sidan? Eller jag kanske kan ta fart här. Och upp med båda händerna och så! Jag förstår inte hur jag ska komma upp. Inte jag heller. Jag kommer ju liksom inte... Nej, jag har samma problem. Upp på tåget. Jag kanske bara om jag puttar den här. Ja, men du kommer ju putta ut mig. Ja, men då får du väl göra så. Ja, men jag, då hoppar jag och hänger mig på den här först. Ska du hänga på kanten? Ja, så. Se om den åker ner, eller? Ja, kanske. Nej, den åker ner. Nej! Nej, Mac! Jaha, jag hänger här, ja. Ska du hänga där? Kommer ja, du upp, eller vad? Jag vet inte, vad hjälper det här, liksom? Nej, ja, jag vet inte. Jag testar att vi släpper här och kommer upp till dig istället. Eller kan jag kanske kan nå det här. Jag vet inte. Jag sa... Ofta du klarar det. Jag typ glitchar spelar känns som, men... Jaså? Ja. Jag typ bara tryck mig emellan där så att... Vad är det som händer? Ge mig en sekund. Men kom igen, upp då! Gubbe! Gubbe gör jag! Kan jag få komma upp? Gubbe gör jag. Fattar inte hur du gjorde det. Men jag tryck mig bara emellan. Och så typ spamma knappen så du så drar jag uppåt hela tiden. Typ, ja, precis. Sen bara snabbt som satan så får du dra upp igen. Fan, det är skitsvårt det här. Så. Jag tror inte man ska göra så här riktigt. Aj, nej. Åh, jag hade det där ju. Alltså det här spelet var inte det lättaste faktiskt. Det var lite skitlätt i början, men nu när vi... Åh, du kanske kan ta min hand. Du är sämst. Men det kanske man kan faktiskt. Jag ser inte ens mina händer, så jag menar... Alltså jävla dumt, alltså. Jag hänger här, jag är upp och ner. Alltså, vad fan.
Nu sitter jag fast. Vad fan, kolla. Nu då, kom igen. Och hopp. Alltså du tar ju tag i bussen. Du, ja men det vill jag inte göra. Kolla, jag ser. Jag vet inte, ta en annan vinkel. Jag går liksom längs med bussen. Med händerna uppe. Ja. Men va? Du ramlade ner. Varför det? Jag vet. Tyckte inte att jag tryckte på något. Okej. Ja, men nu är det ju bra. Och så bara rycka upp dig som jag så orkar jag inte. Kan du släppa mitt huvud? Det är ont! Det är ont i håret! Hallå! Det här... Alltså... Det här kommer vara hela videon när jag sitter fast här alltså. Kan jag få komma loss? Kan du dra ut mig? Jag har fastnat. Jag orkar inte. Tack. Åh, jag kommer att sitta grå första videon. Jag sitter grå typ, jag skrattar alltså. Nu ska vi se om jag lyckas igen. Alltså, va? Hur fan lyckas du så bra? Sådär då. Men vad fan, du fuskar. Hur släpper du ena musen? Med... Jag tryck så här, först upp då, bara dra mig upp. Ja. Så mycket som jag kan. Nu så. Jag precis när jag kommer upp så här, då bara släpper man och drar sig upp igen. Båda två? Ja. Och musen och allting? Jag bara drar dig upp igen. Som om du stod på marken. Jag ja, men det går inte. Men, så, nu. Ja. Ja, men. Du är sämst. Du vet hur du drar dig upp, eller? Ja, det är det jag gör, så. Så, och sen bara igen. Så! Ja. Nej, men, nej! Kom upp. Oh. Ja, så ja. Nu är vi hemma. Ja, det tog bara halva videon för mig att ta mig upp där, men. Flyger vi upp för trapporna. Oh. Nu har vi nog klarat av banan, tror jag. Jag går i först, flytta på dig. Men, du... Vad gör du? Ja, jag har förtur. Kolla vilken fint vardagsrum. Oj. Vilka högtalare. De tar jag. Jag ska ta hem dem här. Hej då. Jag går hem med dem här. Vi gör inbrott i mansion. Oj, nu... Händer det grejer. Gör det? Ja, men jag har sönderglad. Oj. Okej. Okay. Jag råkade. Du råkade? Det var inte meningen. Hur gjorde du sönder glaset? Jag gick på inne. Aj, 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 aj. Man ska inte ta i glas. Man gör illa händerna då. Kan jag dra ut bordet? Alltså. Yes. Vi möblerar om lite här bara. Det är okej. Okay. Jag ska kota dig. Nej, aj, aj, aj. Jag, inte döda mig. Jag kommer att ta den här täven. Och jag kommer att göra kaos på dig. Du. Kom inte efter mig med det. Kolla, jag har TV. Kom inte att bråka med mig. Okej, vi går in i hissen. Åh, det var bara ett hål. Jag fick den ah! Var tur att de hade lagt lite du skydd. Du landade ju på kuddarna. Ja. Det var skönt Taske. Och mjukt. Kan vi dra loss där? Tror jag. Ah. Vi är ju snickare, vi så. Exakt. Åh, jag tog i väggen. Det var inte det jag skulle... Men då? Den sitter fast här i vänster, i hörnet. Sådär så. Okej, det gick ändå. Brinner den någonstans? Men, ta den inte ifrån! Men det är min! Loss, jag såg den först faktiskt. Nej. Jo, det är min. Toskigt. Då får den ligga där. Alltså, så lägger den ner! Nej, inte slåss, hörru. Okej. Okay. Kan vi inte göra någonting med spaken? Jag vet inte. Jag tror det. Vad händer med spaken? Det går. Antagligen den här saken.
Vad ska man göra med den? Kanske... Ja, okej. Okay. Det är sönder glaset. Ja, men det tror jag inte var grejen med den här, eller? Jag vill hoppa upp i den. Det vill jag. Kommer du inte upp i fönstret annars? Hade du sönder väggen också? Jaha, det var kanske det man ska göra. Kan vi åka vidare? Nej! Hallå, jag vill upp. Så här. Jag kommer tillbaka. Den svingar lite hårt den. Nu står den där, stilla. Kommer du upp nu? Jag vet inte. Det vet inte du, innan du har testat du. Det är en trappa här på andra sidan. Nej. Gud, svårt att skriva. Jag tar ram mig upp eller? Här är en trappa. Ja, det var bara där. Oh, kom igen. Åh, oh, yeah. Ska jag köra dig till kanten? Jag vet inte faktiskt. Vart kanske du kan komma in på andra sidan väggen. Ja, precis. Jag var inne i huset. Take me to church. Men det här är fel. Ja, du är inne i det. Jag trodde du ville förbi väggen. Det är en pil till höger. Där. Ja. Men vi kan ju hoppa över muren. Kör mig till huset. Jag vill till huset. Ja, men jag får inte tag i spaken. Jag ser inte dig. Är du där i? Ja. Ja, där var det att du står och hoppar det va? Nu är vi framme. Aj, jag ramlade. Aj! Vad är det? Hoppa ju nu, du får ju gå hem nu. Wow! Wrong direction står det. Att jag fick en achievement. Ja. Wrong direction, fel håll liksom. Det stämmer väl antar jag. Ja. Här kommer vi gå. Varför ska vi ha vagnen till? Men va? Du hade ju sönder väggen. Ja. Det är därför du hade vagnen. Ja. Ja. Jag håller på att klättra upp för någonting. Okej. Okay. Här är ett hål. Och så är det en boll där. Den kanske man kan hoppa och ta tag i. Och vi testar. Håll så! Vart är jag, mamma? Okej. Mac, jag hänger över luften här. Åh, släpp upp. Yes, jag klarar. Jag tror jag ska göra sönder en till väggen nämligen. Du är borta. Där borta är du. Vi är maskin. Vi är maskin. Stora maskinen. Kan jag komma upp? Tack. Kolla nu jäkla ska jag smälla en vägg här. Den fick liksom inte riktigt fart här va? Ska den sönder vägga? Ja, jag tror det. Vad heter den här låten med Miley Cyrus? I came in like a wrecking ball. Nej, okej. Nej, jag vill ju upp där. Den är lite trög, jag tror den här bilen måste smörjas upp. Upp lite, men det gick ändå. Nu gjorde jag sönder en till vägg. Du kan kalla mig väggbrytaren, Krimma. Det är ett jättestort hus här, men jag känner inte att den leder någonstans om jag ska vara helt här. Hur kommer jag in där då? Kan jag hoppa över här utan att dö? Nej, men alltså gud. Nej, men åh! Kanske lättare här borta. Men kvart är du någonstans? Jag försökte äta upp hus. Jaha. Sådär så. Nu. Det känns som vi är på lite två olika sidor av kartan här va? Jag vet inte om man ska ha den lådan, men jag tar med mig den ändå. Det gick inte. Och. Sådär. Jag tror du ska göra någonting, eller jag, alltså så att vi hjälper varandra liksom. Jag har hittat någonting. Det har du gjort. Som antagligen är helt useless. Men kan jag få komma upp? Jag vill ju upp på bollen. Han vill ha bollen. Kommer jag över här? Det gör nog inte jag. Vi testar ändå. Hossa! Nej! Jag dör! Jag hittade en wrecking ball. Alltså? Du med? Ja. Jag försöker putta på den, men den är lite tung där. Det är lite oklart vad jag ska göra här faktiskt. Ska vi testa att gå upp i det stora huset för att se om det finns någonting där. Kommer jag över här? I do not know. Blipp. Så där nu har jag skapat en väg emellan. Oj, oj, oj. Vet fortfarande inte vad det här ska leda till. Men jag kommer inte över där. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, Mac.
Där, nu kommer jag hem till dig. Va? Ja, jag är under dig. Varför fick jag spåna här för? För att jag är här, antagligen. Ja, men jag vill inte vara här. Oj. Jag hade sönder glaset. Ja, jag hörde det. Vad ska jag göra här då? Jo, det är en bra fråga. Jag sitter liksom fast här nere typ. Du är under mig. Ja, jag är vid bollen. Ja, inte. Kan du svinga på bollen om jag klättrar på den? Va? Jag vet inte. Testa, kan du säga, har du en maskin där uppe? Nej. Har du inte? Nej. Men hur ska... Jaha. Så här kanske går det. Jag vill ha min låda. Ja, din låda. Mamma. Kan jag få min låda? Mamma, ge Rasmus låda nu. Gud, jag får inte tag i. Och så sa jag Rasmus. Nu vet alla i mina tittare ut att det är Rasmus. Det borde de veta. Ja. Det blir så ibland att man säger fel namn. Ja. Vi måste få hit lådan. Den här banan var inte lätt, kan jag tycka. Står så. Håller på med bollen. Ja, men jag sitter ju fast där nu. Vad ska jag göra liksom? Jag försökte komma upp på kanten här, för jag var ju nära på att komma upp där nyss. Men jag ramlade ju ner, kan gubben... Åh, kom igen nu då! Nej! Jag körde limbo istället. Kör du limbo? Okej. Okay. Nej, men inte ta tag i den. Jag fastnar ju. Så! Nu är jag här. Jag kommer upp till dig, Mac. Hej! Jag måste sätta mig. Så! Jaha. Måste ju under också. Så. Hur gjorde du? Bryta nacken. Hur gjorde du det där? Okej, okay, så. Du är bättre med lådorna. Du får... Men ta hit! Du har jobbat jättemycket. Vet du hur länge jag jobbar med den här? Han sitter fast. Kan du... Du får putta på. Eller jag kanske tog tag i golvet. Ja. Vad nu det där gjorde vet jag inte, men... Nej. Ja. Jag vet inte vad jag gjorde där borta heller. Jag hittade en kran i alla fall. Händer ingenting? Men kan jag... Kan jag... Nu. Du hade kunnat vänta tills jag drog den till dig. Nej, jag kom inte upp nu. Oj. Hoppa av! Nej, jag var här. Ja. Vi har ju en sån här platå där igen. Som vi kan sätta en låda på. Ja, det är väl till dörren där kanske. Nej, ja, antagligen. Det menar jag att vi ska ha en låda här också, tror jag. Så att vi kan komma åt dörren. Oh, parkour skills! Macmillan, the parkour master. Wow! Ja, här uppe lådan. Men den är ju över oss. Titta. Hur hoppar du ner? Kan man hoppa upp härifrån? Misslyckats lite kanske. Nej, det går inte. Du måste gå runt igen. Ja, jag måste åka över. Jag kanske bara kan hoppa över. Men vad fan ska man med hissen till då? Jag måste ha den för att komma upp till haken där. Jaha, till haken. Till lilla baken. Så. Men... Som Mac! Den åkte iväg! Jävla pendel, inte mitt fel. Nu är det du som trollar, ja. Vad taskig. Aj. Nu kan du göra det! Woohoo! Du klarade det, du fick den bara rakt till rebenen, men... Nej! Nej, men oj! Den kastar jag av mig. Tappar du grepp, va? Kom igen nu, Mac. Jag tror på det den här gången. Svars. Och spring och hoppa. Spring och hoppa. Duktig, Bobbe. Oj, okej. Ta fullsats, Macmillan. Det är VM-guld. Lådan mot han. Han värmer upp, han hoppar. Och han tar den och han får den. Och lådan kommer upp på andra sidan. Woho! Oj! Vad händer nu då? Ska vi få upp den för trappan kanske? Jag tror det. Nu måste vi åka hissen, tror jag.
Jag får ju inte upp han för trappan. Så snygg stil. Det är lite oklart om man ska ta den här vägen faktiskt. Putta ut dig. Nej. Kan... Upp då! Så. Ja. Hur ska vi lyckas? Nu ska den upp där på då. Vad gör du för någonting? Jag ska inte ta emot den. Okay. Nej men... Så... Ja. Det här kommer inte bli lätt. Ah! Får du tag i den? Vänta. Nu. Nu stannar den ju. Ja. Nu borde vi få upp den. Kan du... Tryck på, för fan. Så det här spelet är så... Håll i den hårt nu. Ja, jag håller i. Jag kommer börja gunga jättemycket. Ja. Oh, yeah. Så, nu hoppar vi ner. Kom igen! Kom igen! Åh, så! Vänta. Vad är det du hoppar ut ner och tog, eller? Jag säger att jag inte klarar en sån här basic hopp, liksom. Saving. Men, alltså, va? Va? Får du inte att ta tag i den här längre? Jag vet inte det. Ja, nu kommer jag hit. Okej. Okay. Vet du vad? Vi nöjer oss här idag. Yeah, men alltså det här spelet, jag tycker det är sjukt kul att kolla på det. Sjukt kul att spela, så jag hoppas att ni tycker om att kolla på det. För att yeah. Då kommer vi nog fortsätta med det här spelet. Som sagt, tack så jättemycket för att ni har kollat. Ni får jättegärna lämna en fet tumme upp, en kommentar och prenumerera om ni vill. Och så får ni jättegärna besöka Max kanal också, som finns länkad i beskrivningen. Så hörs vi i nästa video. Hej då! Hej då!